Ja, satte telefonen på laddning och även kameran på laddning som tog slut. Och så kör vi nu iväg. Ja, och vet du vad? Jag ska visa dig alla hur bilen kan köra av sig, styra och köra av sig själv. Även in i stan. I låga hastigheter, inte bara på motorväg. Ja, jag fattar. Jag ska se här om det går. Nu lägger vi farthållaren. Det är 50 här. Nu ska bilen köra av sig själv. Kolla, nu har jag inga händer. Jag kan luta mig så här. Kan du svänga? Kolla. Ja, den kan svänga sig själv. Jag kan sitta så här. Och den bromsar sig själv här. Bromsar den? Ja, den bromsar. Kolla mina fötter. Häftigt. Och det känner jag att jag har stannat här. Så nu kan jag sitta så här. Ska ni inte på? Just det, oj. Alltså undrar hur man... Ja, nu. Så nu börjar jag gasa sig själv. Här, den styr sig själv. Jag hänger händer. Åh, oh, vi får se när jag svänger. Ah! Den gjorde det. Ja, okej, kör ratten. Så ska wow. Och så håller den här avståndet av sig själv. Så jag kan sitta här. Jag kan hålla den här. Kan du sova? Nej, nah, för man... Den håller bara typ en... Oj, nu väjde den där över någonting. Vad konstigt. Vad väjde? Den började svänga. Den trodde den hittade någonting. Men vi gör det igen då. Så. Nu ska vi se vart den väljer för väg här nu då. Här, den måste välja. Den vet inte riktigt vart den ska här. Så den bromsar här då. Ja, den bromsar av sig själv. Okej, det här var det häftigaste. Ja, det var det? Ja. För det har jag faktiskt glömt visa för dig. Frågan är man ska göra när man... Hur vet bilen att man åker vidare? Det är det som är frågan. Det kanske är med den här. Jag ska testa. Ja, resume. Jag tryckte bara på en knapp. Jag ser att hon hittar rätt där. Nu får den, man får väl hjälpa den lite här. Vänta, har jag. Nu ska jag styra själv här. Just det, måste jag aktivera den här. Alltså pappa, hur bra är du på att köra? Nej, men den styr jag själv. Vad händer? Oj, vänta, nu dog den här. Det är min inställning här. Du kände av att det var en människa som sprang över. Jaha, såg du människan eller? Nej, jag såg bara att det var på bilden. Ja, ja exakt. Ja, så jag vet inte om den verkligen var en människa. Om man fick för sig för något. Farthållare aktiverad. Nu ska vi se. Ja, bra. Nu så kör jag själv här. Nu ska vi se. Och där har en liten bil. Känner den av om den är rött eller grönt? Komma åt. Se om den känner av den. Åh gud! Den känner inte av honom. Är det... Nu då? Nu. All on. Nu bromsar den alltså själv här. Och den styr. Och han kör, han kan köra. Ja. Hon gjorde tummen upp. Hon tutade med bussen. Det är konstigt. Det är högerregeln. Jag gjorde inget fel. Ja. Han bussen verkar inte vara så vänlig han bakom här. Nu ska jag ta fart av den här. Nu börjar jag stå så här. Fast, ja, ibland är den lite sen på att upptäcka. Jag ska sätta... Kolla, fru! Jag sätter den längst bort. Nu får den köra själv här. Så vi har fortfarande den arga bussen bakom oss. Har vi? Man kanske ser att vi inte har händerna på ratten. Det tror jag inte.
Så man vet ju aldrig. Ja, nu bromsar han sig själv här. Ja, oh, kolla nu svänger den. Lite i alla fall. Fast den rondellen var ju svårt för henne. Ska prova att köra ner. Jag vill bli av med den här bussen. Den följer efter oss. Ja, vi kör efter honom. Eller vi kör bort från honom. Nu då. Den följer fortfarande efter oss. Jaha. Tror du att den följer oss? Nej, vi kör in på en annan gata så slipper den. Men vi kör in här uppe. Vi måste ju testa den här självkörande bilen mer, alltså, utan oss med bussar. Nu lämnar den äntligen oss. Ja, faktiskt. Här har vi en jättestor gata. Och nu ska vi låta bilen köra av sig själv här. Farthållaren aktiverad. Nu. Man är lite osäker på. Här var som ställe. Ja, så. Vi ska dit. Ja, just det, just det. Jag fastnade med att leka lite med bilen. Eller med leka lite med de här grejerna. Kör vi till den och så åker du så och så åker du så. Pappa, kör över till andra sidan. Jag vill bara leka lite med den här självstyrande bilen. Nu. Nu styr, ser jag den styr sig själv. Nu bromsar. Så den hittar filen här. Fartkupp. Ah! Det märkte ni inte. Ja, just det, vi ska hem. Ja, du håller på att leka med bilen. Ja, vi tar ett sänk. Nu måste du vända. Okej. Okay. Nu orkar inte jag bara. Jag börjar svettas. Ja, just det. Ja, det, ja, just det, jag har stolsvärmer på. Sorry. Så nu. Ja, här var lite tokigt. Här måste jag nästan ha kameran här så vi ser. Jag måste bara testa de här coola kamerorna igen. Okej, vi drar. Just det, vi ska till kyrkokören då. Oj, nej, vi ska hem. Vi ska hem först, ja. Ja, stänger jag där.